det är en kall och lång vinter som spås. Då tycker jag att det här är så himla enkelt. Sortera avfallet rätt. Hej på er! Hoppas det är bra med er. Det är tidig lördag morgon hos mig och jag tänkte ta fram lite ny hudvård. Det är både hudvård som har tagit slut och sen är det ju det att vi kan behöva ta fram lite rikare, lite fetare produkter. Hoppas ni vill hänga med mig under den stunden. Okej, då kör vi. Jag har ju ett helt bart ansikte. Jag har tvättat mig. Annars så har jag ett helt bart ansikte idag. Och det jag har använt nu under några månader, det är de här två. En dagkräm och en nattkräm. Det är från Siaya. Och serien heter Saffron. Tyvärr så doftar ju ingen saffran alls. Det hade ju varit mumma, tycker jag. De här är Anti-Wrinkle Brightening Mature Skin Age 60+. Så att de här har varit kanon för min hy. Siaya är ett otroligt prisvärt märke från Polen. Som jag verkligen gillar. Men nu är de slut. Så då lägger vi dem i empties-korgen, va? Och då tänkte jag att jag skulle använda den här istället. Den är från Eveline. Det är också ett budgetmärke. Plast går i plaståtervinningen. Eftersom det är en förpackning. Ska vi se här. Det här är då kollagen och elastin. 3D kollagen lift. Okej. Okay? Intense anti-wrinkle semi-oily cream. Mature skin day and night. Mm. Den har jag inte testat förut. Så låt oss göra det tillsammans. Kartongåtervinning. Eftersom det är en förpackning av kartong. Så ser det ut så här. Nu kommer vi till den här lilla flärpen. Ni kanske vet det här, men när vi sopsorterar så är ju det därför att det finns något som heter förpackningsinsamlingen. Och det innebär att vi ska sortera ut förpackningar gjorda av vissa material. Metallförpackningar, plastförpackningar, kartongförpackningar, glasförpackningar och så vidare. Och en förpackning är ju någonting som man använder för att transportera någonting från ett ställe till ett annat ställe. Eller någonting som hjälper till att hålla en sak på en viss plats. De här glasögonen, de är gjorda i plast. Men det är ingen förpackning. Så skulle de gå sönder så lägger jag dem också i restavfall. Mm. Då kommer vi till den här då. Det är en liten flärp som är gjord av någon typ av metall. Det hjälper ju faktiskt till att hålla den här produkten på plats. Så den här sorterar jag under metallförpackningar. Och anledningen till att jag berättar det här nu då, det är att när vi är duktiga på att sortera ut våra sopor, alltså att skicka mycket av det material vi använder till återvinning, så kan det materialet återvinnas. Man kan göra nya produkter av det. Den råvara som från början behövdes för att tillverka till exempel den här kartongen, det är ju cellulosa, det är ju trä, det är ju träd det här från början. Som sedan efter ett antal olika steg i processerna blir till kartong. Och det kostar mycket mer för naturen och för oss. Och det går åt mycket mer energi att hugga det ett nytt träd för att ta fram nya kartonger. Än att hålla de här kartongerna som redan finns i rörelse. Så det gäller att hålla igång material så länge vi bara kan. Därför är det jätteviktigt att vi är noggranna med att sortera vårt skräp. Och vi alla bidrar ju till att producera skräp, eller hur? Avfall, empties. Och vi alla kan ju inte göra allting, men alla kan göra någonting. Så att börjar vi då sortera vårt avfall på ett bra sätt, på rent sätt, så blir rena fraktioner, det blir enkelt att återvinna det här materialet, för det är redan rent från början. Då bidrar vi till totalt sett en minskad energiförbrukning, minskat sopberg och att vi spar på naturens resurser. Så tänk på det nästa gång när ni får MT, sortera det rätt. Det är jätteviktigt.
jätteviktigt, speciellt i den situationen vi befinner oss nu med ökade råvarupriser. Det är svårt i vissa fall att få fram ny råvara. Det är dyrt med el. Ibland kan det vara svårt att få tag i el till och med. Vi pratar om att man kanske måste stänga ner vissa delar av elanvändningen i vinter. Det är en kall och lång vinter som spås. Då tycker jag att det här är så himla enkelt. Sortera avfallet rätt. Var det någon som tyckte att det här var att slå in öppna dörrar? Berätta för mig. Men var det ny information? Gav det er en aha-upplevelse? Känner ni inte till det här eller trodde ni inte att det var så viktigt? Så skriv det också. Jätteintressant. Tittar man vid avfallsstationerna så står det här, slänger du förpackningar av. Och sen är det ofta en bild på vad som är förpackning också. Det här är en metallförpackning. Inte restavfall. Det ska inte brännas upp. Det ska smältas ner, kokas ihop till nya så här små flärpar. Så, då har vi tre olika fraktioner här. Okej. Jag har på lite till av den här. Den var inte jättetjock, men heller inte jättetunn. En typisk sån produkt tycker jag som passar bra till faktiskt både dag- och nattkräm som det här då ska vara. Det jag funderar på, det är ju faktiskt om jag ska öppna den här, Veleda Skin Food. Den här är ju otroligt skön och otroligt fet och krämig. Och den är också väldigt fin undersmink. Så den här drar jag igång nu med till på dagarna. Och jag älskar den. Bra, då har vi dag- och nattprodukter. Sen har jag tre stycken Margareta. Ni vet väl att när man tappar saker på golvet så skyller man på Margareta Gräs. Det är hon som har lärt oss att göra det. Här har jag tre stycken olika oljor från Ako. Den här har jag använt på dagen. Det blir ett jättefint glow av den. Det är vitamin C och hyaluronsyra. Hydrating Booster. Triple hyaluronsyra. Provitamin B5 serum. Intensivt. Lasting hydration for dewy, bouncy and healthy looking skin. Strengthens skin barriers. Den lät ju väldigt intressant. När ska man ha den då? Morgon och kväll före dag- och nattkräm. Aha, vad står det på den här då? Morgon och kväll före dag- och nattkräm. Okej, det är samma. Men här skulle man kunna ha på dagen. Vad är det här för något då? Renewing face oil. Light formula for everyday use. Värm några droppar mellan handflatorna, applicera ansiktet eller blanda med din fuktighetskräm. Använd morgon och kväll. En unik blandning av naturliga oljor som ger en behaglig lättkänsla. Ansiktsoljan skyddar och återfuktar huden samt gör den mjuk och ger lyster. Med oljor från ängskrasse och raps samt Q10 och vitamin E. Men hjälp, då är ju frågan, vilken av de här ska jag ha till kvällen? Den här spar jag till våren, känner jag. Den här, den innehåller också pantenol, provitamin B5, lugnar huden och stärker hudbarriären. Det tycker jag låter fint nu till vintern. Så de här två oljorna blir det nu till dag och till natt. Ska vi se. Fin. Testa den också. Så, oj, den var väldigt lätt. Mild doft. Mild doft av mamma. Jag kan tänka mig att mamma hade någonting från Ako.
Sen tar vi den här glowen då. Den har jag ju använt förut och tyckte väldigt mycket om. Ska vi ta den också. Ja, den är lite kladdigare. Ja, vi tar väl den också då. Lite grann bara. Åh. Doftar inte likadant faktiskt, men ja, men vad trevligt. Då har jag lite nya produkter nu till när det börjar bli lite torrare luften och lite kyligare. De produkter som jag redan har, det är, nu ska vi se här. Kaffein serum från Apollo Sophie, det är nästan slut. 100% plant derived skvalan, den finns det så lite kvar av. Jag använder den här oljan, oljeserum, alla hudtyper. Den finns ganska mycket kvar av, så den kommer jag fortsätta med tills den tar slut förstås då, innan jag börjar använda de här nya oljorna. Hyaluronsyra. Yvonne Ridings. Ja, ögonserum. Jag har på lite pengar. Åh, den är så kall. Det blir sånt där obehag. Nästan lite ångest i kroppen, förstår ni? Retinol. Niacinamid. Och den här snigelessensen från Benton. Jag fortsätter självklart att använda upp alla de här produkterna. Men när de här oljorna tar slut, då är jag beredd med dessa två. Bra. Ja, jag tror att det var allt. Jag tror att det var allt nu för denna morgon. Ska jag dricka lite svartvinbärsdryck. Innehåller mycket C-vitaminer. Bra det. Då ska jag fortsätta min dag. Tack för att ni hängde med mig och ha en jättefin fortsatt dag. Då ses vi nästa gång. Hejdå!